idag kommer min andra video för den här Halloween-veckan. Och som ni kanske ser så ska jag föreställa Jigsaw. Och om ni inte vet vem Jigsaw är så kommer han från filmerna Saw. Och det är en av mina favorit, alltså, skräckfilmer. Jag älskar hela, alltså, alla Saw-filmerna, de är så jävla bra. Så jag försöker i alla fall föreställa Jigsaw i den filmen. Och ja, jag är väldigt, väldigt nöjd. Om ni vill se hur man gör den här looken så är det bara att kolla vidare. Så jag tänkte att jag skulle börja med bara en vanlig svart ögonskugga. Så jag kommer använda den här från en Wet n Wild palett i färgen Poster Child. Så jag tänkte använda den där svarta. Och gör bara liksom, för om man har sett Jigsaw på bilden eller någonting, så vet man att han är liksom svart runt ögonen. Så jag tänkte bara liksom att jag ska försöka svarta till runt mina ögon typ. Jag tänkte även att jag tar lite svart under ögonen, och det här behöver inte alls vara speciellt liksom noggrant. Jag har liksom bara typ kladdat på lite här och där. Så nu har jag bara en massa svart ögonskugga runt ögonen, och problemet är att Jigsaw, han har röda ögon, men jag har tyvärr inga röda linser just nu, så jag tänker bara köra med mina vanliga ögon. Och om man verkligen vill gå all in och göra den här sminkningen så skulle jag rekommendera att ha röda linser också. Men nu så tänkte jag att jag skulle använda ett vampyrblod och en liten pensel och måla det här snirkelgrejerna på kinderna. Så jag använde bara det här vampyrblodet som jag hade hemma. Så nu är jag klar med mina kinder, och nu kommer jag att använda en vanlig svart kajal och dra två streck precis ner från mina läppar, för att Jigsaw är ju en docka och han har en sån här liksom dockmun som fälls upp och ner. Så för att det ska se ut så, så måste jag dra två raka streck neråt. Nu tänker jag bara använda en liquid liner för att fylla i det så det syns ännu mer. Och nu för att avsluta den här looken så tänker jag bara använda ett mörkrött läppstift. Och det här kom från Rimmel London, och det är deras Kate-kollektion i nummer 01. Nu är då den här looken klar, och jag blev faktiskt väldigt, väldigt nöjd. Jag tyckte det blev superfint. Och ja, man ser i alla fall att jag försöker föreställa Jigsaw. Så ja, jag hoppas att ni gillar den här looken. Så hörs vi imorgon igen. Hejdå! Let me roam your body freely. No inhibition, no fear. How deep is your love?